Overkill. Haha, jag tänker bara level till. Promater. Hej. Online och passar. Först längst. Jag kan inte. Sensitive movie. Join game. Passar English. So man play with friends. Så ständer Símun och Bashir. Och så för set of game. Does that mean we're not Permission, friends only, normal, say team with AI, start create game. Also invite. I see. Please wait. No. Waiting for shit. Cut it to random so choose character. Alright. Tips. I'm the wolf. The bag manager's got the key card to get in there. Let's get it on. Alright, man blir spänna vid shoutout. Jag har inte för det i kandidatla. British så det ska inte chatta lever. Och så sa jag inte F by the way, vi ska vara klara. F. Okay, we've got the vault to the left and the server room upstairs to the right. Jag får lite mer. Okej. Vi ska dräpa alla politistarna eller få där Joe. Du var skrivet göra. Alla politistarna kvar. Visst att jag lägger ett kamera så jag. Ta från SD4. Hur styr det? Ja, till på jag tar ju omkring F så börjar man. Så tar man vattnet fram. By nu är det bara easy, så nu är det chillen jag kan säga. Men för att få politistarna att göra sig upp ska bara sikta ett man och trycka F, så robbar du ett. Okej. Och vi står inte akta, så ska man plaffa där 9. Find the bank manager. Okej, klar? Inte för vänta för extra lite sitta med till musen och Okej. Till kör människor så kör det bara kameran där. Hur skiftar vad? Jag hade det 1 och 2 igen. 2. Sensitiv det är högt, jag glömde allt om det. Jag passar, jag har SMG. Man kan skjuta där och på det så här, jag skjuter. Okej. Hej, ja då. Ja, men jag kan dräpa honom bara. Not me. Levi. What? Här kommer larmet. Okej, vi ska leta efter en man som har liknande fast manager. Vad då tja? Och inte dräp civilians. Nej. Och här är det, han lyser upp singles. Jag står så vill nu jag nu. Jag tror det igen. Just det. Stay down, all of you. Han dör ju. Kan shit fra? Queer chains. Chains ser jag. Fast nu. Låt det komma. Och jag kan där ner, han är klar. Shit, politi kom in. Vad är det ett punt igen? Nej, först ut alltså horna som att han fyller det. Inhämta. I got you man, I got you. Man kan ropa efter civilians spela läggas ner så det kör ränna runt. Så vad jag melee är. Ja, assault. Och är här i canister. Men du ska klara där drillar. Jag vet inte om man måste löva hatten. Jo, det gör han faktiskt. Särskilt snöda. Alltid ledigt också. Anna på en vi har det. Jag tror det. Vad helvete är det där?
Ah, cool. Snipers! Keep away from the window! Han sitter sniper nu. Du ser Oh. så rej lassar. Fuck! Vad är det ju? Kan jag just sniper nu? Sniper! Tack om jag slatt sådär, you know? Hands up! Ah, smoke shit me over. Fucking Kroger! Au. Cloaker down! Soaker? Stick him up! Jag är chock alltså, det är plats Put bara. your fucking hands up! Move! Drop it! What? Smoke? Access the computer I've marked out for you. Ja, jag passar. Effektivt. Åh, smoker! Han kunde störst slående så torsta var ju. Så han sätter det. Och här är en annan. Shit, det får jag shit out. Oh! Sniper! Sniper! Jag är shot där. Ja. Jag kan ju inte jobba där ute. Snipers! Keep away from the Det är window! med och tankat av video. Smokers. Shit, det sitter väck från mig! Marked out a computer for you. Access it to erase Det skiftar ju vart, kan vi skjuta vart? Wait, attention hostage up in there. Oh wait, camera here. Get down! On the the- ground! Great work! You chase them all the way back into the holy Kromatov. Still, you only won the battle, not the war. Alltså, kom här släcka borrmaskinen eller för. Nej, men någon jammer också du. Ja. Så är s- Good. The evidence is history. Now keep watching that drill. If it jams, you need to restart it. Vi får Ah, hitta det, den shit. grejen. Nu kanske får jag förlora på den. You killed the civilian, oh no. freaking civilians. Go away. Do not save those civilians. Don't kill civilians. Jag ska nå hos civilian nu snart. Och är en Put him up! Sniper! Släckte han? okej. Han är den där uppe. I'm picking up some signals here. They've bulldozer. Bulldozer. Uh-oh. Vad fuck är det? Det är en ståndrat en ägg. En alltid har vi spelat easy så jag släcker ryggen. Men han är hard nummer så Ja, det sa han. förbi ryggen. Varför är det? Han brukar shotgun. Så du känner på en av jag. Och Jamma. det är effektivt det. Jag gör det. Ready up! Símun ammo back off. Och här är han. Jag är en ammo bag. Okej, han nötte. Jag ska inte det. Let's do it. Oh, it's down! Sorry man! I help you man! Ah, Ska jag lägga en av tasken i? Nej. Each round the corner, guys. It'll get real hot in 30 seconds flat. Och sniper. He's dead. fuck the sniper dricker. Oh hey man. Drop your weapon! Okej, Come on, believer! Slunge it. The There. drill's done! The Så door's är opening! kamera här så. Go through the gates and head down the full corridor. alltså det är bara för jag kan styra mig till det. There's so many! Drop the gun! Put your fucking hands up! Put your fucking hands up! Drop it! Stick him up! Put him up! Man går på shoulder bara inne och så vidare bara hända. Jag ger det här kaffe ju. Det är så fast ju. Och det första experience av fake appeltister. Jag brukar man hostage ut.
You know, hostage! Hostages, det är så en dag så kan du någon eller förhandla. Ah, ja. Så det är faktiskt ägande över hostages. Oh, smoke over. Så vi får... Jag kan hörs med oh. Och på hemma kam. Okay. All right, it's burning. Get out of this room. Fast. Queer another termite. Hade tjän med termites! Jag hade Símun nu då. Jag har det först. så koncentrera det. Nej. Och allt går så gör allt. Och så kan jag mig ut. Det ständer jag det. Ja, jag får så evil så chef. I New Year ja också. Jag tror det var äldre än er. Only a few minutes left. Och kan det man klarar kameran på ja. Här är det. Ja, här. Ja. Och kameran där. Titta på stiga. Ja. Minst till att ja, jag vet inte att det är nog bästa på sig av saltfisk. Jag tror på det ammo bag. Oh, smoke! Put your hands up. Oh, special Taser. confidential taser. Oh shit. Taser. Taser. Esbern! Cut. Careful man! Ja, det är ju gott det blir. Men kan vara det som vi kastar ner här i det? Åh! Drop your gun. It's a fucking taser. Nej, jag taser. Ja, jag kan. Low ammo har vi. Jag är spännande task. What do we do now? Så det är bara att vi här. Ammo bag. Ja. Taskar jag bara där. Så sen också. Jag skulle väl nästan ligga nu. Much obliged. Alltid det är inte kör där dans. Please. Jag kommer. Så kan jag där? Jag bränner hål och jag kan... Bränner? Du kan inte presta. Det är ett stäm för att injekta horna så får vi injekta en golv. Loftet kan jag. Totally makes sense! Loftet kind of. Loftet golvet, ja. Ständer det salt, men han känner upp jag. Det lever inte där easy. Excuse me, princess! They're retreating! Retreating, vad heter det komma? Come on, splash shaker. We're almost done. They'll be back for more within minutes, though, so keep at it. Ja, vi har klart det. Så basically... A second now. Så basically hette spelet bara in och robba bank och så renna iväg? So nice! Wow! Bring out your bag. Load somebody! Touch it! Hey, jag kan vara Jared Height level. Eller Myers. Så välj ta skill points som du vill ha. Eller ta som du vill ha. Det är Sharpshooter. jolla där den nu. Jag vet. Clear out, guys! Take it all! Så... Snack ska jag tacka? Tack allt. Tack allt. Jolla gamma. Jag tänker jag lagar nice. Woo! Förbi en egg level där. Let's shoot our way out! Jag fick ett level. Police assault wave coming in about 30 seconds. Woo! Load 2! Har vi köpt någon lugar, ja? Nej, man kan bara ta en laserbanker. Och 28 är i det. Ja. Here. Shoot. 10 seconds. Touchskonter! Bekvämt! Hurry, hurry. Bulldozer! Oh shit, It's a son! motherfucking bulldozer. Wow, smoke bomb! Bulldozer. Jag tänkte bulldozer alla fyra.
Bulldozer eliminated. Bulldozer eliminated. Aj, shit. Jag är näck med det här som bulldozer system. En annan bulldozer. Got him. Don't Han dör. Jag får ta skottlägga. Oh, Oh, yeah. Så, er det ikke skuffet av politi utenfor det? jo da är det väl men bilen bakom boy. Jeg smoke alltid. Got a shield. Shield! Shield är något det. Hey, check this out. Ja, jag skulle komma framför dig. Komma dit. Ja. Au. Upstairs. Det är jag trappar. Åh, han dör ju. La. Oh, lower den. Jag ska chatta riktigt Och nej, vi ska ju ner det här så. Chatta riktigt. Jag vet inte. What? Wow! Trappar där riktigt shit. Chatta upp. Ja, det kan. Åh nej, tack. Åh nej, går det? Och en stalker där. Stalker där. Ja, kom. Nej. Wow. För blev fängare. Placer bomber version. Shit. Nej, det ska inte vara till custody. Åh, jag vet inte. Okej. Okej, kom vi denna. Nej, fängare. Smoke! Smoke här över det. Kanske inte näka. Símun! Ja. Okej, vi kommer nu. Vi spritter ju nu. Hej man. Kom dit! Rädd. Känns som det här jag tog med. Luga. Wow! Oh shit, tasers. Ah, fuck! Taser. So nice. We are at onward. Hands up. Damage. Oh, ich strip civilians. Left. Get down. I've been Down stripped. the stairs. Stay down. Come on, then. Ja, kom inte jag. Totally terrorist. Yeah, I prefer experience out there, so yeah. Let's do this. Fuck. Nicely done. Well, that's one way to do it. Shortcut. Thanks. So it's Right. Kan så säga va? Apparently, ett mer logisk än Left 4 Dead. Straight on. I can't få mer experience. Left 4 Dead är där helt där kan. Great work, my friends. Great work. Fuck yeah! Karin? Ah, okej. Yeah, jag tror fan det. Ah, Du. Och så sätter det här vinkar till mig, men nu. Fuck you. Ja, det är om mig. Jag kan lov filma oss nu.